Okej. Jag minns denna gång när stjärten sprack upp. Jag blev så jävla rädd så att stjärten sprack upp. Den blev så jävla stor så jag blev så jävla rädd. Och en fjärt dök upp på fjärten och jag blev rädd. Jag skrek hallå, kom och hjälp mig, jag behöver dig. Ring 112 för stjärten blev stor. Jag fick en finne rakt i näsan och den blev större. Jag skrek. Stjärten den blev stor. Stjärten den blev stor. Stjärten den blev större för jag blev så jävla rädd. Stjärten blev stor. Stjärten blev stor. Stjärten blev stor. Stjärten blev stor. Jag blev så jävla rädd när den tittade på mig så där läskigt. Och jag blev så jävla rädd för stjärten. Den tittade på mig som jag vore en idiot. Den fes mig rakt i ansiktet. Jag var så jävla rädd för den. Yeah, jag kommer aldrig sluta minnas denna tid jag var rädd för stjärten. Jag fjärta. Skiten den flög upp. Skiten den flög ner. Skiten den flög upp. Skiten den flög ner. Jag blev rädd för en fjärt som flög upp i luften. En fjärt som blev ny. En ny uppfostrad fjärt, den flög upp en gång i tiden. Och jag skrattade ihjäl mig. Men sen dödade den mig för jag var så ful. Och den hatade mig för jag var så jävla ful. Den såg mig som en gay för jag var så äcklig. Och den var en idiot för jag var en idiot. Yeah, klå det om du kan. Stjärten den var stor, jag blev rädd. Den fes mig i ansiktet och jag blev rädd. Men den flög upp i luften och jag skrattade. Och jag skrattade när jag petade in en nål i den. Och nålen den flög upp i luften för jag sa hej till stjärten, hej då till stjärten. Där kom den upp och jag sa hej till stjärten. Hej på dig min stjärt. Jag minns denna tiden du sa hej till mig. Och du hatade aldrig mig och vi var vänner. Men nu när du skrämmer mig jämt med en fjärt som kommer ut ur ditt arsle, det skrämmer mig. Jag minns denna tid när du fes upp i en luft. Den fisen stank som en tårta som i bitar. Och den blev som en stor jävla tjock bit. Och biten den blev tjockare för varje gång jag tittar på den. Och den blev som en tårta. Det smakar gott men jag vågar inte smaka. Men det smakar gott för jag inte vågar smaka. Men det tog bara en tugga för jag var så jävla sugen. Tårtan den är ful, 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 den är ful. Jag minns denna tid när tårtan sa hej. Men tårtan blev ett arsle så jag blev rädd. Arslet den kom upp i taket till min balkong. Balkongen var stor för jag var så äcklig. Yeah, oh yeah. Yeah, oh yeah. Time to say goodbye, you know.